De här sakerna som finns utställda här så är gjorda av deltagarna på kursen sy i fiskskinn. Och skinne har de garvat själv på kursen fiskskinnsgarvning. Och allt det här är del av projektet med samma namn, alltså fiskskinnsgarvning. Fantasin och kreativiteten är det verkligen inget fel på. Och här finns fiskarna som är målade av Heidi Kilgast. Och de här har hängt med under hela projektet. De har blivit publicerade i olika sammanhang. Och här har vi också en bildserie som är gjord av Sofia Mitz. Hon har dokumenterat så gott som hela processen. Och det här är informationsbladet som har gjorts åt fiskare för att de ska veta hur de ska ta tillvara fiskskinnen för att de ska gå att garva.